I mitt arbete som aktivitetssamordnare för vård- och omsorgsboenden i Karlskoga har jag förmånen att få vara kreativ på ett snällt och lekfullt sätt. Kreativiteten är min superpower. Och det som väcker en glöd och glädje i mig är just det lekfulla. Där vi kan erövra styrka, klokskap, mod och samtidigt orka bära, hantera det som kan vara svårt i livet. Jag känner att jag gör skillnad i mötet med hyresgästerna och deras anhöriga och personalen. Ja, alla de som samverkar för en god och härlig kultur. Genom lekfulla uttryckande former i möten och aktiviteter får vi möjlighet att inkluderas, känna oss betydelsefulla och kunniga. Vi får ett utbyte genom samtal och upplevelser som gör att vi lär av varandra. Ja, mycket av det motverkar ensamhet och skapar ett meningsfullt liv. Ja, vi kan utvecklas hela livet ut. Jag har verkligen världens bästa jobb som ständigt gör mig påmind om vad som är viktigt i livet. Jag skapar plats för livet här